Jag småskojar lite grann när fotbollsklarna är on tour. Nu mitt inne i det mediaheligaste här på Friends Arena, nämligen presskonferensrummet. Och här satt han någonstans. Här satt Jan Andersson. Här satt Jan Andersson och höll sin första egentligen internationella presskonferens. Han hade med sig Granen och Bodell, Granqvist alltså, lagkaptenen. Och ett betyg då på hur de klarar sig. Det här var ju då den första, ska vi säga det, för matchpresskonferensen de hade. Match day minus one. Vad säger vi? Granen är väl starka två getingar, medan Janne däremot, han fick inte så mycket frågor, det tycker jag är lite synd. Nästan man borde köra dem själva. Vad jag säger, Janne däremot sköt sig utmärkt. Fyra skulle jag säga. Fyra getingar. Granen en trea tycker jag nog ändå. Varför tvåa? Jag gjorde det så gott han kunde. Tvåa är godkänt. Det är ju sån som får bra, iväg med, bra, med... Han var godkänt. Han är bra. Janne på fyra. Den geting kan du ha nytta av sen. Skitsamma. Det var inte meningen att vi direkt skulle getingbedöma de här på något vis. Utan snarare de klarar sig generellt. Och en sån fråga var ju väldigt generell. Där Janne sa att han generellt så uttalar han sig inte generellt. Men han fick höra honom prata engelska för första gången. Det var väl ändå okej, bättre än tidigare. Ja, vi skulle inte betygsätta. Nej, men jag tycker ändå Janne har... Han hemlighåller ju mycket. Allt från liksom egentligen lite om startelva och straffskyttar och sådana saker. Berättar ju att spelarna har varit med om det, både straffar och frisparkar och så. Så att egentligen berättar han inte så mycket, men är ändå liksom bra och avslappnad och än så länge alla tider. Allting läckte ju ganska snabbt, så även under den här regimen. Startelvan som alla då meddelar är densamma, eller hur? Nu sett när jag bläddrat igenom våra sociala medier. Vi fick den här när vi sände direkt inför presskonferensen, direkt via Sundberg. Ska du kan vara. Så som de tränade här på stängda träningen var ju då Robin Olsen, Mikael Lustig, Granqvist, Lindelöf, Wendt, Rodén, Hiljemark, Fransson, Forsberg, Gudetti och Berg. Och var det någon gång som Jan Andersson var ute och seglade under den här presskonferensen, så var det när han pratade om ett helt nytt svenskt försvar. Mm. Vilket det definitivt inte är, för det är ju stort sett samma. Det är väl Wendt som är ny. De andra tre spelare. Martin Olsson borta, i stort sett är det ju samma. Så där var han lite vilse någonstans. Ja, Mikael Lustig skadade. Mikael Lustig skadade, så det var därför han menar att Nilsson Lindelöf spelar, han jämförde med sista EM-matchen och Nilsson Lindelöf och Granqvist spelar med Nilsson Lindelöf på en annan position. Ja. Och sen kom han ju på sig själv att han var på väg att berätta om startelvan. Så försökte han vincha in den, men det var ju lite sent. Så att där bjöd han väl lite. Där släppte han garden lite. Vad säger vi om det laget som han då har valt att spela med? Sett till vad som finns att tillgå så är det väl en skräll tycker jag ändå. Det är väl att Durmas få sitta på bänken från start, som du slogs med Sebastian Larsson om att starta EM, och som har varit väldigt besviken över att ha fått lite speltid och tyckt att han borde ha fått mer, och ändå ganska bra i kvalet innan, och det känns som att det var hans tur nu att få spela. Så att Marcus Rodén går helt från att varit utanför EM-truppen till att lägga beslag på en startplats, det är en skräll. Men är inte Marcus Rodén också den typen av spelare som vi vet att Jan Andersson gillar och som säkert Peter Wettergren uppskattar väldigt mycket, och som i den här typen av match är en sån spelare som man nästan har förstått att de gärna vill ha, det vill säga en super tvåvägsspelare och kanske framförallt en väg, det vill säga bakåt. Nej, men jag förstår valet. Jag tycker inte att det är så konstigt sett till deras egenskaper, men ändå får det ju ses som en skräll tycker jag. Ja, men det som är, återigen är det ju en signal att man, det som Hamrén satsar, alltså att man offrar ju hela tiden Jimmy Domas därför att man bedömer honom som för offensiv. När man är på Holland, det behöver vi. Och jag menar, vi fick hyllning här, ifall det var direkt fråga om Rodén, så var det ju ändå en hyllning av Rodén som en spelare som löper väldigt, väldigt mycket och som liksom en tvåvägs mittfältare som han uppskattar, som han då sätter, och tanken är väl att han ska kliva in så att det nästan blir tre, och då ska på högerflyen ska Mikael Lustig komma så att man ska ha varit 3-5-2. Och det påminner väldigt mycket om hur han har spelat IFK Norrköping med den typen av mittfältare. Det vill säga, där en av mittfältarna är väldigt mycket en inomittfältare, och där man på något vis låser en kant och håller lite mer öppet på den andra kanten. Så att, superöverraskande är det inte egentligen. Det blir Alexander Fransson som, där kan vi ju prata om att komma från absolut ingenstans. Rodén har ju ändå spelat
Jag menar, på de senaste två januariturnéerna har han varit given, även om det är januariturnéer som central mittfältare. Ja, han var ju lite på gränsen till truppen, så då håller jag med. Och har varit med det inne förut igen. Skillnaden dock är att i inom mittfältet har Kim Källström lagt av, Pontus Wernbloom lagt av, Albin Ekdal är skadad. Det vill säga att det är ju liksom, där finns ju inte gamla spelare. Här finns ändå en Jimmy Domas som har varit med i landslaget under lång tid, som Rodén trycker undan. Men det är ju spännande om man satsar på Alexander Fransson och efter det här halvåret i Basel, och att han får förtroendet att starta mot Holland. Bra det på Fransson på träningen, har vi själva kunnat se att där finns det någonting speciellt och någonting extra. Dessutom mer eller mindre åtminstone det ordinarie Basel. Han har inte varit riktigt sedan han ställde upp i OS och kom tillbaka. Som jag har sagt några gånger tidigare. De gjorde sig en otjänst om stackarna som ställde upp för Sverige i OS. Mm. För de har inte haft det lätt sedan de kom tillbaka efter det där mästerskapet. Intressant ska det bli. Du, Olof, var inne på en fråga som handlar om frisparkar och straffar. Den är ju lite spännande eftersom den som alltid var given att ta, ja, han har ju tagit alla inkassan om han så hade velat det, är ju inte med och kvar längre. Vem tror vi på? Vem tror vi tar straffar? Ooh. Men jag tror jag vet. Jag gissar på Marcus Berg kanske då. Jag gissar på Guidetti. Jag tror Guidetti och Granqvist. Granqvist? Mm. Det var däremot en skäl. Jag tror lätt Guidetti om han... Ja, Guidetti är ett. Vad säger Sportbladet? Marcus Berg. Uh-huh. Ja, okay. Så där, ja. Ja. Uddevall, vi håller upp. Ja, Uddevall. Ja. Åt det hållet, ja. Och vem är den felande länken från Uddevalla? Karl-Erik Nilsson. Ja. Där har ni den trion. Där plockade vi. Ja, då vet man. Då är det inte mycket att hålla i handen. Inte mycket att hålla i handen. Nej. Innertrion i klass med Gren och Lee. Wagner, Sundberg, Nilsson. Ja, det är ju fin. Ja. Men Nilsson i mitten som lite spelfördelare. Valuni. Ja, intressant. Okej, vi ska titta på frisparksvarianterna då. Vad vi har för frisparksskyttar nu när Zlatan inte är med. Då sa han också att det fanns flera stycken som alternerar. Så om vi hade någon som var nummer två innan, så var det ju Sebastian Larsson. Han är inte med längre. Och Kim Källström. Och Kim Källström givetvis med vänsterfoten. De fick ju ändå aldrig ta någon om han var med. Så vem har vi då? Nu är det väl av de som startar, så är det väl Vänt bara som är vänsterfotad, eller skulle jag tro, va? Ja. Så när det ska läggas med vänster så blir det väl han då. Höger, vad har vi där? Alltså har många bra frisparksskyttar. Jag hittar liksom ingen sån supergiven. Forsberg kanske. Kujovic är en bra frisparksskytt, men han spelar förmodligen inte. Nej, det verkar ju inte så. Jag vet inte om Alexander Fransson möjligtvis är en sådan. Det ska bli intressant att se. Ja. Många ombud sa han, men de fick bestämma lite själva. Mm. Och det sa faktiskt spelarna igår också, att de hade tränat lite, men att i princip alla var sugna på att slå frisparkar när de hade tampats lite. Hiljemark har väl tagit mycket hörnor i U21 och i Palermo, tror jag. Ja, oavsett vilket så är det en bland många situationer som är ny och blir ny och som blir väldigt intressant när laget springer ut i morgon. Och därför är det också en landskamp, förutom att det är Jan Anderssons första och det är ett inledning på ett VM-kval och det är Holland, så blir det ju, tycker åtminstone jag, oerhört spännande att se och vad man kan förvänta sig och vad det blir av allt detta hopkok. Håller ni med? Så vi kan sluta här. Verkligen. Jag tycker att det ska bli häftigt. Det är lite att jämställa med 98 när Tommy Söderberg och Lasse Lagerbäck drog igång mot England hemma, och även om vi inte har, man får hoppas holländarna är så arroganta som engelsmännen när de inledde. Det är värre. Ja, jag vet, men de engelsmännen inledde "This is for our Swiss friends" när det var en presskonferens med Michael Owen. "This is for our Swiss friends", och så fick de det också, ja. 2-1. Per Zetterberg kunde Johan inte spela. Mjellby. Ja, Per Zetterberg fick insulinchock. Och kunde inte spela. Andreas Andersson gick in på kanten där. Ja, vi säger så. Nu har han resa också. Och där är kollega Nilssons närmaste man. Inom trion från Uddevalla. Vad är ni? Väldigt spännande att se. Jag hoppas det blir en straff imorgon. Vi får se om Karl-Erik har viskat rätt i övrigt. Ja. Adjö.